Bra! Stubbarna sitter högre upp. Där ja! Så ja! Och linan. Bra! Jättebra! Och så kasta här nu. Ja, det är bra. Kryp fram. Nu när du kryper fram kan du ta direkt i linan. Men man får dra ut så mycket linan. Så ja! Nu får du jobba! Jobba! Bra! Så ja!